Hej och välkomna till Spelkult. Idag ska vi kika på Kakao, som är ett brickläggningsspel. Där man ska försöka skapa poäng på olika sätt genom att placera arbetare i djungeln. Hur funkar det? Och är det ett bra spel? Häng med så får ni se. Så här ser Kakao ut. Alla spelarna får en spelbricka i sin färg. Här finns det 5 stycken ställen där man kan lägga kakaofrukter om man har lyckats skaffa sig sådana. Man har bara 5 platser, så att är de här ockuperade allihopa så är det fullt. Då kan man inte göra mer. Man har en liten spelargubbe som går längs den här floden. Och ju längre man går längs floden, desto mer poäng kommer man att få. Och man har 3 stycken solplatser för de här solbrickorna som man också kan skaffa sig. Hur funkar då själva spelet? Jo, när vi börjar så har vi 2 stycken djungelbrickor utlagda så här diagonalt mot varandra. Och sen så kommer spelarna att få upp en hand på 3 stycken spelarbrickor. De är då i sin spelarfärg, så att man känner igen dem. Lätt att sortera ut. Och de här, de har då alla 4 stycken arbetare på sig som visar som små meeples längs sidorna. Och genom att placera de här på det här sättet så kommer mina arbetare att gränsa till djungelbrickor. Och alla de här djungelbrickorna gör då saker. Så här har vi ett kakaoplantage. Och för varje arbetare som gränsar till kakaoplantagen så får jag ta 2 stycken kakaofrukter. Så det gör jag. Jag tar 2 stycken kakaofrukter här. Den här arbetaren gränsar till en marknad. Och där får man då sälja kakaofrukter för 2 pengar, och pengarna i det här fallet är poängen. Så man får sälja lika många frukter som man har gubbar. Så om jag vill nu så får jag sälja en av de här och ta 2 pengar. Så enkelt funkar det. Därefter så kommer det ligga en liten hög här med resten av alla de här djungelbrickorna. Och där kommer det ligga 2 stycken uppvända djungelbrickor. Och de här kan man ju då göra lite olika saker med. Jag ska gå igenom lite grann vad de olika grejerna gör efter ett tag. Och sen tittar man. Är det någon tom plats som gränsar till 2 eller flera sådana här spelarbrickor? Om jag tänker mig att det finns en annan spelare som har spelat med mig, som har spelat den här brickan. För att den personen vill också få lite kaka och frukt. För det får man ju där. Då kommer det ligga en tom plats här. Då måste man dra djungelbrickor och fylla ut den här platsen med. Och samtidigt som det sker så kommer också de här att aktiveras. Så att om nu den vars tur det är, förmodligen lila då, om lila spelar den där, så kan lila välja nu då att till exempel spela den här. Som gör att man får sälja kakaofrukter, men här får man sälja för 3 istället. Så den här är ju lite bättre än vad den där är. Nu skulle lila kanske inte göra det, för att det ligger en 2 här. Och lila har bara 1 frukt att sälja, så det är kanske mer logiskt att lila skulle lägga den lilla guldgruvan där. Vilket helt enkelt bara betyder att man får en poäng per gubbe. Så lila kommer då att få 2 poäng. Och jag som är röd kommer få 1 poäng för den där lilla. Och så här håller man på. Man fyller på med såna här. Och man ser till att man alltid har 3 stycken egna spelarbrickor på hand. Och som sagt, de innehåller alltid 4 arbetare. Men hur de här arbetarna är fördelade mellan de 4 sidorna
variera lite. Så den här har ju då en arbetare på varje sida. De är ganska vanliga. Sen finns det några som har två sidor med en arbetare och en sida med två. Och så finns det några få som faktiskt har tre arbetare på en sida. Och de här, de vill man ju använda till de riktigt, riktigt fina grejerna. Och de riktigt fina grejerna, till exempel, är ju... Nu tittar jag på fel här. Är ju till exempel om det kommer en vattenbricka. Om det ligger en vattenbricka och jag kan spela min trea här till exempel. Här lägger den så. Då får jag ju ta tre stycken steg. En, två, tre. Med min vattengubbe. Och det har jag helt plötsligt tjänat 10 poäng på. För när vi börjar så ligger vi på minus 10 här. Vilket man räknar i slutet av spelet. Och de tre första stegen här går faktiskt upp till 0. Så från minus 10 går man till minus 4. Och sen går man till minus 1 och sen går man till 0. Sen segar det lite här i mitten. Och sen så får man mer poäng igen. Och skulle man gå hela vägen här så får man faktiskt 16 poäng på vattnet. Och det är ganska mycket det. Men då får man ju lägga väldigt mycket gubbar här också runt omkring. Det här är hela spelet. Nej. En sak som är lite klurig här är att när de här brickorna tar slut. För det kommer de att göra lite innan man har slut på sina egna såna här spelarbrickor. Då kommer spelarna att få använda såna här solmarkörer som man har. För att spela över brickor som redan finns. Jag får bara spela över mina egna brickor. Men jag kan betala en solmarkör. Och så kan jag spela den här till exempel här då. För att få gå två steg extra på vattnet. Och så får jag då en extra här. Och har jag då riktigt tur så ligger det ju en gubbe här också så att jag kan använda alla fyra gubbarna direkt på en gång. Så de här, de kan ju vara väldigt kraftfulla att återanvända en väldigt bra bricka på då. Så att de här är inte så tokiga. Om jag inte använder de här så får jag en poäng per styck när spelet är slut. Men oftast så kan jag ju skaffa mig fler poäng än att faktiskt använda dem. Om jag inte har någon sån här så får jag inte göra den här bygga på grejen. Utan då måste jag fortsätta placera. Och då får jag ju ställa ut dem längs kanterna. Och då kommer jag ju kanske inte få använda alla fyra gubbarna heller. Så att det är lite trixigt. Det finns ju lite olika grejer man kan få poäng för i det här spelet. Man kan ju då dels få poäng för att skörda och sälja kakaofrukter. Man får poäng för sitt vatten. Man får poäng för guldgruvorna. Det här är bara att man plockar hem poäng. Och guldgruvorna finns i lite olika modgenrer. Så det finns den här som är värda 1 och så finns det guldgruvor som är värda 2. De här marknaderna fick man ju lite olika för. Och sen så finns det tempel. Och tempel, där får man inga poäng på en gång utan de räknar man när spelet är slut. Och då tittar man helt enkelt, vem är det som har flest antal gubbar som pekar på det här templet? Och just nu så har ju rött 2 och lila har 1 och då får rött 6 poäng och lila får 3 poäng. Så man jagar dominans över de här också. Men även här kan ju de här spela in då. För säg att lila skulle kunna göra så här. Då är ju faktiskt lila 3 gubbar och jag bara 2 och så stjäl lila den där majoriteten från mig då. Lite lurigt. Och det här är i princip alla regler. Det är ett jätteenkelt spel. Alla våra spelarbrickor kommer alltså hamna diagonalt på det här viset. Och mellan dem så kommer djungelbrickorna att hamna. Så att det blir som ett schackmönster. Där djungelbrickorna är de svarta brickorna och våra brickor är de ljusare brickorna. Väldigt, väldigt enkelt. Alla gubbar som någonsin kommer att hamna bredvid en djungelbricka kommer ju att kunna användas då. Möjligtvis med undantag för om man till exempel inte kan skörda frukt för att man redan har fullt i förrådet eller sådana grejer. Men annars så kommer alla spelare få använda alla sina gubbar en gång.
Och då är frågan bara vem som kan använda dem mest effektivt. Så är det. Vad tycker jag om det här spelet? Det är ett ganska harmlöst spel skulle jag säga. När vi spelade det här så kändes det som att vi hade spelat det här förut. Det var inte jätteunikt. Det är inte ett dåligt spel. Det var ett mysigt spel och man pysslar lite. Det känns lite grann som Carcassonne när man ställer ut det. Ungefär lika komplext också. Där man ska jaga sina poäng. Var får jag mest poäng? Ska jag ställa en flod eller ska jag ställa en stad? Här, var ska jag ställa mina gubbar för att jag ska få, så att jag inte får fullt i förråden eller någonting annat. Det var inte jätteengagerande. Det var väldigt, väldigt snabbspelat. Vi spelade nog färdigt på någonstans mellan 10 och 15 minuter skulle jag tro. För brickorna tar slut och varje runda går väldigt, väldigt fort. Och enkla regler, enkelt att spela. Om man inte har spelat något av den här typen av spel tidigare, som har ungefär den här komplexitetsnivån och sådär, så tror jag att man skulle bli mycket, mycket gladare när man spelar det här än om man har testat några av de andra spelen. Och som sagt, det här är inte ett dåligt spel, så att det här kan jag väl varmt rekommendera att man liksom köper i julklapp till någon moster som behöver lite spelkultur, eller någon farbror som behöver lite spelkärlek. Jag är lite sval och vi kommer nog inte plocka fram det här så där jätteofta, men någon gång då kommer vi nog att spela Kakao. Det tror jag. Bra spel, ganska mysigt och trevligt, men det känns inte så nytt.